i dagsläget, även om hon förlorar den poängen. 5-11. Just när vi sa att Elina har en grepp så kommer Regina tillbaka och har nu hämtat upp så det står. Ja, hon har en snygg underläggning av Elina. Hon står 8-13 så att hon har tagit flera poäng här, Sigmund, för Regina Sigmund, för att komma in i matchen. Som du sa, match, det är viktigt här nu. Matchen står lite och väger. Antingen så är det som om Elinor ska springa iväg med en stor ledning. Och viktigt för henne här nu. Hon inte släpper in Regina i matchen. Jag tar dig, Jonathan, för att det var precis som att hon var mycket mer bestämd i nästa skede när du sa som du sa. Sett till Team Malmö där på andra banan. 21-18 vinner Tornholm Löfven och Patrik Lundqvist första set över Hannes Karlsson och Oskar Kruse. Ställningen i damsen just nu är 14-9 till Malmö. Då har vi lite fel uppgifter här av mig. Ställningen just nu är alltså 19-9 till Malmö. Elva matchbollar till Elina. Släpper den första och den var ute. Och 21-9 till Elina. Och därmed tar Malmö ledningen med 1-0 i matcher. Nästa match på den här banan är alltså här singel 1 mellan Mattias Borg och Gabriel Ulldahl. En intressant match. De spelade ju i lördags i Norge där Mattias Borg lyckas.